Om jag lägger handen på ditt hjärta, då kan jag liksom se ögonblick ur ett kärleksliv. Jag är liksom psykoterapin Spiderman. Oj, hej. Du är här för att stanna. Jag älskar dig. Hon har kärleksfobi. Jag ska inte vara med. Det vet du. Fast jag gör det. Stream Out of Touch op NPO+.